Okej, välkomna till Excel. Excel är ett program som kan hantera en massa data som vi kan räkna ut massa olika saker för. Vi kan räkna ut medelvärde, standardavvikelse och göra fina figurer och så vidare. Till att börja med så ser vi Excel på det här viset. Vi har en massa kolumner här uppe som är angivna med bokstäver. Varje liten ruta så här som är markerad nu med grön kallas en cell. Och sen finns det en massa rader som är angivna med de här siffrorna. Så det här är cell A1, cell A2, nej B1, förlåt. A2, A3, B3, så vidare, så vidare. När man markerar saker i Excel så, om man bara trycker så kommer den byta cell hela tiden som är markerad. Man kan markera flera celler genom att hålla in vänster musknapp och dra över de celler man tycker skulle vara kul att markera. Nu är de här 9 raderna i kolumn A markerade till exempel. Och nu har markerat flera kolumner och flera rader. Om vi går till en annan sida så kan vi visa lite grann hur Excel kan räkna ut olika saker. Här har jag hitta på lite värden för puls för 2 grupper individer. Några som är tränade, några som är inte tränade. Och det vi kan göra nu i Excel är att till exempel räkna ut ett medelvärde som är ett sätt att som är ett mått på en grupp datavärden. Sammanfattar massa datavärden och representerar det som ett enda värde. Medelvärdet är alltså om vi summerar alla dessa värden och delar dem med antal värden så får vi medelvärdet. Och Excel har en massa funktioner för att göra de här uträkningarna åt oss. Så man kan kalla en funktion i Excel genom att skriva i en cell där man vill räkna ut någonting. Skriver man en lika med så skriver vi medelvärde. Ser man att det kommer upp massa förslag på funktioner som man kan använda. Det finns 2 alternativ för att bekräfta vilken funktion man vill använda. Antingen dubbelklickar man och då ser vi att den ändrar till den här funktionen och att den lämnar en öppen parentes. Och nu vill den att man ska lägga in en massa tal här. Och då kan vi markera den här datan som vi vill lägga in som den ska räkna ut medelvärde för. Genom att hålla in vänster musknapp så markerar vi den här dataserien. Tryck på Enter och då räknar Excel ut medelvärdet för de här värdena. Vi kan även göra det för oss för nästa grupp genom att skriva in funktionen en gång till. Man kan avsluta det själv istället med att bara skriva en öppen parentes. Och välja värdena och trycka Enter så räknar den ut det. Det andra sättet vi kan göra det på är att Excel är supersmart. Så om vi markerar den här cellen där vi räknar ut medelvärdet så finns det att det finns en liten grön fyrkant nere i högra hörnet. Om man sätter muspekaren över den här lilla fyrkanten så byter muspekaren form till ett kors, ett svart kors. Och det betyder att man kan kopiera antingen värdet eller funktionen som finns i den här cellen nedåt till en annan kolumn till exempel. Nu ser vi att om jag håller in musknappen och drar över hit så ser vi att vi får en grönt fönster runt den här nästa cellen till höger. Om jag släpper nu så kommer den att göra den här uträkningen för nästa kolumn. Så man kan säga att Excel förstår att den här uträkningen är för den här kolumnen. Och om vi flyttar den här uträkningen ett steg till höger så kommer den upprepa det här. Man flyttar ett steg till höger till en ny kolumn. Då kommer den upprepa den här funktionen för nästa kolumn. Och då blir vi glada. En annan sak som vi gärna ville ha med förutom ett medelvärde för att kunna representera en hel grupps värden är att ha ett mått på hur mycket den här gruppen varierar runt medelvärdet. Så som det finns flera värden som är ganska långt borta från medelvärdet.
56 till exempel, och 66 är ganska långt från det här medelvärdet. Och ju mer en, då vill de få en uppfattning av den här spridningen av datavärdena från medelvärdet. Och då finns det någonting som kallas för standardavvikelse som vi brukar använda för i de fallen. Standardavvikelse. Och det kan Excel också räkna ut. Vi skriver in STD och då får man upp en massa förslag på att räkna ut standardavvikelse. I det här fallet ska vi ut efter den här standardavvikelsen som är för ett urval sample. Det är därför man slutar med ett S där. Så den dubbelklickar vi på och så kan vi välja de här värdena igen och trycka på Enter. Och då ser vi att det här värdet 4,5, det är standardavvikelsen. Det kan man säga är, man har i det här fallet ett medelvärde på skillnaden mellan de här datavärdena och medelvärdet. Så man räknar ut summan av skillnaden mellan medelvärdet och varje individuellt värde och delar dem med antalet värden. Och det här kan man också igen förstås upprepa den här funktionen till nästa kolumn genom att dra över uträkningen dit. Och då får vi medelvärdet och standardavvikelsen för de här datavärdena. Och nästa steg som vi pratar om är att försöka göra en figur över det här. Och det finns lite olika sätt vi kan göra det på. Vi kan använda medelvärdena för att göra figurerna. Så att vi kan kopiera upp över de här kolumnerna hit. Eller de här den informationen hit bort. Och vi kan även kopiera de här värdena genom att markera allihopa och trycka Ctrl-C. Och så väljer jag att jag vill föra in dem här borta. Högerklickar jag och väljer klistra in special. Och bara värden vill vi få in. Annars skulle den kopiera hela uträkningen. Men i alla fall. För att göra en figur så väljer man den data man vill göra en figur på. Låt oss säga att vi vill visa medelvärdena för tränade och otränade. Så jag markerar den datan. Och så går jag upp här till det övre fältet och väljer infoga. Och då finns det olika saker man kan foga in och vi är intresserade av att göra ett diagram. Och nu ser vi att det här funkar inte så bra. Nu ska vi se. Vi väljer istället att välja bara den här då. Ja, då blir den gladare. Då kan vi göra ett stapeldiagram som visar en stapel för det ena medelvärdet, för de som är tränade och de som är otränade. Och så ser vi värden här på y-axeln som visar pulsen. Och vi har en liten rubrik under varje stapel som förklarar vad varje stapel är. En bra figur ska kunna vara ganska självförklarande om man tittar på den. Och i det här fallet så vet vi inte riktigt vad figuren visar. Den här rubriken brukar man ta bort, har man sällan. Men vi behöver föra in någonting som förklarar vad den här y-axeln är. Och det finns två sätt vi kan föra in en axelrubrik. Vi kan välja plusset här borta som lägger till diagramelement. Vi klickar på den och så kan man klicka på axelrubrik. Och då lägger det till en textruta här som vi kan förändra. Och då kan man kalla den puls. Då har vi storheten puls och det mäter vi i slag. Per minut, enheten slag per minut. Och det skriver man ju enheten alltid inom en parentes. Titta vad fint. Den här nu har vi redan ganska bra förklaring här nere. Så det kan vi ta bort egentligen. Man kan skriva medelpuls till och med faktiskt. Det är där. Och jag hatar de här. Så de tar vi bort. Okej, nu har vi faktiskt en figur som ser ganska rimlig ut. Men den har inte med de här standardavvikelserna än. De kan vi lägga till
i den här figuren också genom att trycka på plusset igen och lägga till istället felstaplar. Trycker man på den så ser man att det kommer upp så här små streck uppåt och neråt för medelvärdet. Och nu är Excel lite dum i huvudet så den lägger till 5% plus och minus bara sådär och tycker att det kan vara bra. Men det vill vi inte ha utan vi vill lägga in de här egna värdena istället. Det gör vi genom att klicka på de här staplarna, strecken, högerklicka och trycker formatera. Då ser vi att på högersidan här kommer upp en massa alternativ. Det vi är ute efter är att gå allra längst ner och lägga in våra egna mängder här, felmängden. Anpassad, ange värde. Då får vi upp ange värde, den här lilla, tycker jag avbryt. Ange värde, så ser vi att en liten låda som finns här. Trycker på den. Och då frågar den, okej, vilka värden ska vi lägga till då? Först vill den veta de positiva, alltså den delen som ska gå uppåt. Trycker på den där och då väljer vi, man anger för på alla staplarna vi har. Så vi lägger till de positiva standardavvikelserna. Och så vill man lägga till de som pekar nedåt också. Och i det här fallet är det samma värden. Så vi bara väljer dem också. Och så trycker vi OK. Och titta, då lägger den till de här standardavvikelserna. Då blir man glad. Så nu kan man faktiskt jämföra med på en gång se att det här visar, oj, att det här visar medelpulsen för tränade och otränade människor. Och ett mått på standardavvikelse. Och det får man ange sen när man lägger in informationen i en figurtext under figuren. Det finns också andra figurer vi kan använda. Om vi väljer istället ett annat sätt vi kan visa de här värdena på, i en enda figur är faktiskt att markera allihopa och välja en annan typ av figur. Om vi går till alla diagram så finns det något som heter låddiagram. Låddiagram visar en låda med ett streck i och det går streck uppåt och neråt också. Så inom den här lådan så finns 50% av alla datavärden för den här gruppen. Strecket visar medianen, det kan man säga. Om det är fem värden så är det det värde som har som ligger i mitten, tredje högsta, tredje lägsta värdet. Och 25% av alla värden ligger mellan lådan och den här lilla morrhåret som man kallar det, whisker. Och 25% finns inom det här lilla området. Så alltså hela lådan innehåller 100% av alla värden. Men även här måste vi lägga till förklaringar. Vi måste ha axelrubrik. Och i det här brukar vi också lägga till förklaringar så kan man se vad varje färg betyder. Och axelrubriken igen. Medelpuls slag per minut. Och vi kan också se att det här går från puls 0 till 90. Och det är egentligen mer än vad vi behöver visa. Så man kan formatera den här axeln. Så att bara visa värden som vi är intresserade av. Genom att trycka på den, högerklicka, välja formatera axel. Så ser man att minimumvärdet här behöver inte vara 0. Det kan vara till och med 40, kanske till och med. Och då är det lättare att se de här och jämföra. Och då har vi också en jättefin figur. Nej, ettan tar bort. Den är inte fin. Nu är den fin. Och de här ska vi nu snart se hur man lägger in dem i Word. Så kan man få in dem i sin rapport som man lämnar in. Tack så mycket.